Klart. Två. Kör. Utifrån kommer nummer 7 Hannibal Face och är kvickast från början och tar ledningen före 6 Corniglia, invändigt det där 3 Henry Sisu. Galopp för 1 Jet Set River, markförlust för nummer 2 Feingartner. I första kurvan är det 7 Hannibal Face som leder. Galopp för nummer 9 J.H. Meja. Sju Hannibal Face, några längder före 3 Henry Sisu, tredje häst i 6 Corniglia. 500 meter är 18,4. Sju Hannibal Face har några längder till nummer 3 Henry Sisu. Första häst i andra spår nummer 4 Go Pepper Girl. Invändigt 6 Corniglia som femte häst sedan nummer 11 Sandens D som sjätte nummer 10 Borups Umami. Sedan har vi också nummer 12, Le Adonai, och nummer 5, Comatos Li. Men i stor ledning, nummer 7, Hannibal Face, som strax är framme vid passering 1000 meter, som då har öppnats efter en 16,3. In på slutvarvet i stor ledning så är det favoriten nummer 7, Hannibal Face. Där bakom sedan 3 Henry Sisu före 4 Go Pepper Girl. Först häst i andra spår där nummer 11 Sundance D. Sedan har vi 6 Corniglia, 10 Borups Umami. Där bakom nummer 12 Le Adonai. Ut på sista bortre långsidan då i stor ledning nummer 7 Hannibal Face. Andra häst är nummer 3 Henry Sisu, tredje 4 Go Pepper Girl. Sedan är det 11 Sundance D, 10 Borups Umami. Sjätte häst är nummer 12 Le Adonai. 7 Hannibal Face i stor ledning på väg in i sista kurvan. Där bakom då nummer 3 Henry Sisu, 4 Go Pepper Girl, 10 Borups Umami. Men det är nummer 7 Hannibal Face som varit i stor ledning hela loppet och nu 300 meter kvar. Fortfarande har stor ledning före nummer 3 Henry Sisu och nummer 4 Go Pepper Girl. Nummer 7, Hannibal Face i storledning in på upploppet före 3 Henry Sisu, 4 Go Pepper Girl. Nummer 7, Hannibal Face före nummer 4 Go Pepper Girl. 7, Hannibal Face före 4 Go Pepper Girl. Nummer 7, Hannibal Face.